Det känns väldigt nervöst, men det ska samtidigt vara väldigt roligt och spännande att se hur det är. Jag tror att det är en väldigt intressant upplevelse. Det är något man inte brukar på vanlig resa, men det är lite läskigt att äta i mörker. Men nu för det här. Vi får se. Det ska bli kul. My name is Takashi from Japan. How was it to work as a waiter at denna? Oh, I enjoyed this job very much. Mainly to meet with many people across the world. And every day, every time I work, I enjoy sharing this experience, communicating and eating in the dark, which I'm doing in my life every day. Denna is a unique concept. Unique experience, unique place you can eat and provide an event in a pitch darkness. Hur kändes det? Det var jättekul, det var jätteläskigt från början. Jag såg ju den här på snittet, det var så mycket.